God morgon. Vi börjar i Mellanöstern. Den israeliska armén gick i natt in i Gaza med full kraft. Syftet med markoffensiven är att frita den 19-årige soldat som rövades bort vid ett palestinskt eldöverfall i söndags. Hela den här aktionen inleddes strax före midnatt lokal tid när israeliska stridsflygplan anföll det kraftverk som står för den huvudsakliga elförsörjningen i Gaza. Hela anläggningen verkar ha slagits ut och med den också alla grundläggande behov som elektricitet och vatten för hundratusentals palestinier. Därefter följde luftangrepp mot ett par broar. Syftet med de attackerna är enligt israeliska militära talesmän att skära av Gaza i två delar för att på det sättet hindra förflyttning av den soldat som israelerna misstänker sitter fängslad någonstans i södra Gaza. Strax efter luftangreppen rullade pansarförbanden in på palestinskt område. Det är första gången sedan evakueringen av bosättningar för snart ett år sedan som israeliska markstridskrafter på det här sättet går in i Gaza. Den israeliska ledningen talar om att det här är, som det uttrycks, en begränsad aktion och att målet är att frita den 19-årige värnpliktige soldat som rövades bort efter ett palestinskt eldöverfall på en israelisk armépostering i söndags morse. Operationen håller alltså på nu och vi har hittills inte fått in några uppgifter om döda eller skadade. Sverige, Vänsterpartiet vill att alla flickor ska få utbildning i feministiskt självförsvar i skolan från årskurs 7 och pojkarna ska undervisas i feminism. Partiet kräver att pengar sätts av till självförsvar för alla flickor både i grundskolan och på gymnasiet. Men kritiken mot det här förslaget kommer redan. Inför detta så kommer ju ganska snart säkert också pojkar tycker att de är väl så utsatta på fredagkvällar och lördagkvällar utanför olika dansrestauranger och så vidare och att de också i så fall tycker att de ska få lära sig våld. Och det, jag menar att vi är inne på en felaktig spår. Vi måste lära ungdomarna att man ska lösa konflikter på andra sätt än genom att slå varandra. I feministiskt självförsvar ingår det hur man fysiskt kan ta sig ur en pressad situation, ja. Men vad gör ni om också pojkarna kommer att kräva och få lära sig självförsvar? Då får vi ta och diskutera det då.